mycket får han övergå till så kallad IFR-flygning, så får använda instrumenten. När han kommer ner på ledningen har vi så kallad flyga i skuldmärken. Det han ser, han flyger på det han ser. Okej, det är så att jag kommer in över banan från sjön räknat. Han har ödemarkssyndromet, det hade jag också enligt Anita. Det gäller bara att pumpa bilder. Jag tror jag ska filma. Nu kommer DC-3an in, förmodligen för en tryckare som vi säger. Och det är sevärt kan jag lova. Vänd blicken mot stråket i nordlig riktning. Då har ni DC-3an och inte särskilt hög höjd. Lägg av! Helikopter som ska gena rundflygningen för de som är intresserade av att få se lite grann utav hembygden på lämplig höjd. Kommer DC-3 rikta över stråket, en blick mot stråket så kommer vi se kan. Yeah.